man vinner ju någonting som historieberättare, så är det väldigt tacksamt med ett litet samhälle, för att det blir som en, det är egentligen som en stor utvidgad familj. Allting som du gör, allting som du säger och allting som händer vet du att det kommer alla andra att känna till. Just den här balansgången av att både vara polis men också del av samhället, att det finns en del, till vilken grad är det hälsosamt att följa lag och ordning, och till vilken grad är det också solidaritet och andra aspekter som kommer in och medmänsklighet. Och det är inte bara så att liksom, det där är en skurk som man sätter dit, utan nästa dag så står du bakom skurkens mamma i Konsumkön. Det finns den här vildmarken och närheten till det, där inga regler gäller och du kan göra vad du vill så länge ingen ser dig. Erik oftast i historien hamnar i den där rollen av sheriffen, alltså den som till slut säger ifrån, säger men det här är inte okej. Okay.